Nu tar det hus i helvete alltså. Tyra tyst. Hej och välkomna till det. Oj då. God morgon hörni. Jag vill bara börja videon med att säga att ni får ignorera min orangea utväxt idag i början på videon. Det blev lite fel sist när jag färgade håret. Så hade jag inte tid att fixa till det. Och jag har använt sån här spray, men jag glömde ta i det. Så att jag får se ut så här. Hur som helst, Gustav fyllde år i onsdags. Och han har aldrig haft en födelsedagsfest. Vi har väl typ ätit middag och så när han har fyllt år, men vi har liksom aldrig riktigt firat. Och i år var han sugen på det, och det tycker jag är svinkul. Så, jag ska åka till Norrköping, hämta upp Evelina. Han vet ju liksom att han ska ha en fest, men han tror ju bara att det ska vara en vanlig fest, folk kommer och så vidare och så vidare. Men jag ska fixa världens fest. Okej, kanske inte världens fest. Men jag ska åka till Norrköping och köpa massa ballonger. Och jag ska åka till ICA och köpa massa typ plockmat. Och men göra fint till Gustav. Och överraska honom. Eftersom att han äntligen ska ha en fest. Så det tänkte jag göra. Han är nämligen på fotbollsträning. Så det passar perfekt. Att åka iväg och överraska honom. Så får vi bara hoppas att han uppskattar det. Jag vet inte, alltså när man fyller 29, man kanske inte vill ha ballonger och grejer, men vad fan. Det kan väl vara kul, eller? Det är tanken som räknas, tänker jag. Tjenis, tjenis. Åh, oh, vilken yeah. Service! Åh, oh, helvete vad varmt. Okej, okay, nu ska vi se vart det här är någonstans. 900 meter. Med det här i bilen nu alltså. Ja, hur ska det gå? Jag vet inte om vi har gått lite överstyr. Det blir typ barnkalas liksom. Barnkalas med sprit. Kan du hålla det här? Ja. ren bil och så vidare. Alltså vad har folk åkt med den här bilen? Då måste jag åkt. Offroad, ja. Det här går bra va? Får du in det? Det gick precis. Ja. Yes. Nu smäller. Ja, oh, boom, boom. Hela bilen. Vi är på ICA Maxi. Vi är tillbaka i Linköping. Och ska... Alltså jag tänker att man ska bjuda på lite mat. Men jag hinner och orkar inte laga någon mat. Så att jag plockar ihop från kärken. Så det blir lite kycklingspett, lite potatissallad, lite nudlar, lite grönsaker. Ja. Så där så att man bara kan ställa fram, men att alla får mat liksom. Tack så mycket. Det blir jättebra. Tusen tack för hjälpen. Tack, tack. Tack. Sådär. Den här dagen. Ja, kaos. Hjärtinfarkt. Verkligen. Gustav är hemma. Nej, redan. Det där är hans bil. Jag orkar inte. Alltså jag har åkt runt här. Jag och Eva har åkt runt här hela dagen. Alltså hela dagen. Klockan är 15:48. Gästerna kommer om 3 timmar. Vi har kämpat med de här ballongerna. Vi fick vänta på ballongerna i typ 2 timmar. Fast vi inte hade tid. Jag har köpt present till Gustav. Vi har köpt mat till alla. Och så är han hemma. Ah, vilken rolig överraskning. Kämpat hela dagen här. Ja, men då får han fan hjälpa till att bära också. Ring honom. Ja. Är du redan hemma? Ja. Ja, men då kan du komma ner och hjälpa till att bära. Nej, jag kommer precis upp. Ja, men då kan du komma ner och hjälpa till att bära.
Okej, tack. Kom och kör då. Ha det bra. Hej. Ska Kevin följa med också? Ja, gärna. Ja, kom och kör då. Ha det bra. Puss. Hej. Tja. Ja, jag må han leva. Ja, må han leva. Gustav är snart 30 år. Nej, men alltså Gustav, jag älskar ju dig. Mest av allt i hela världen. Ja. Och jag och Eva har åkt runt och grejat hela dagen. Jag ser det på bilen, för den var ju nådigt skitig. Ja, det är inte vi. Det är kört inte vi. På en åker, eller? Det är inte vi. Men alltså, jag tänkte överraska dig. Vi har köpt mat. Vi har köpt massa ballonger och stått och väntat på massa specialdesignade ballonger. Vet du, jag special? Ja, det står liksom, grattis Gustav, 29 år för honom. Nej, på riktigt. Ja. Och grejat, och så är du hemma nu. Men ska vi sätta upp dem? Och du, jag har en födelsedagspresent till dig. Varför ger du mig ett födelsedagspresent när vi kommer upp? För att du kommer se den. Grattis på födelsedagen! Åh. Var det ljuskare? Ja, de vi hade i Sälen. Fast den här är lite hårdare, så den tänker jag ha underst. Och sen har du den över, det blir perfekt. Jag har så jävla dåliga kuddar, vet du. Jag har testlegat dem på... Men vem? Det här var ju asgött, tack! Ja, varsågod. Och sen, ja, som sagt, surprise! Är det ballonger allt det där? Ja. Ska vi försöka få upp allt det här? Jag har slängt ihop lite smink och är sinnessjukt stressad. För jag är alltid ute i sista sekund. Nu ska jag äntligen få bort den här utväxten. Grattis Gustav, 9 år! Riktigt nice. Wow! Vad snyggt! Fint ju! Vad häftigt det blev. Ja. Vad fort det gick. Vad fort. Det var 5 minuter. Nej, vi har faktiskt pint och sånt. Men de håller på att hämta det här, ett långbord. Skrivpål. Köttglas. Den här ska vi hänga på också, happy birthday. Vart ska vi ha den då? Jävlar! Sitter det. Nybass, årets jävla hantverkare. Det räcker bra. Ja, det är jättebra. Perfekt. Ja, det här var skitfult. Men det får vara här. Nästa år skulle vi åka till Marbella, sa han. Ja, då fyller han ju 30. Då kan det vara trevligt med Marbella, ja. Kevin skulle bli bjuda även på en shot. Hon bara, sour, alltså det är lite mesigt. Jag tänker typ på. Åh gud vad hemskt, det här ska jag inte med. Då tar vi två. Då tar vi två, för de är små. Det här är ju från Hela Sälen. Vårat Sälen. Sour fisk, perfekt. Perfekt, Lisa skulle säga så. Perfekt. Jaså? Det är helt perfekt. Jag har glömt att kolla på det här klippet när du låtsas sjunga. Låtsas? Ja, du sjunger. Jag ska kolla. Jag har sett det. Var det bra eller? Gick man på det? Gjorde du det? Nej. Det gjorde du. Det är okej. Gjorde du det? Nej. Men säg det! Gick det? Nej. Va? Jag har väl hört dig sjunga. Nagat, Masterchef. Ser inte så gott ut, men... Jag sa shotten. 29 år gammal då. Första gången man firar sin egna födelsedag sen jag var 18 år, och när jag gjorde det då gick jag på hockey. Det är det firandet jag har haft i mitt liv, så att jävligt glad att jag hann styr upp såna här grejer. Det är ingen här än, så att man ska inte säga att födelsedagsfirandet blir bra förrän alla har kommit. Så vi får se. Kommer alla, då blir det bra. Men gud, även fast överraskningen inte blev så bra, skulle säga att det var en väldig fail, så blev festen väldigt lyckad. Gustav verkar ha det superkul, och så länge Gustav har det kul så har jag kul. Jag är faktiskt jätteglad över att han får fira sin födelsedag för typ första gången. Alltså, som sagt, jag har ätit middag och så, men liksom inte firat så här. Hur mår födelsedagsbarnet? Dåligt. Dåligt? Hur sover du på kudden då? Ja, alltså, det här är ju... Nu har jag tryckt upp mig själv igen. Jag trycker alltid upp så jag trycker huvudet här. Det är därför jag inte har några hår kvar mitt på skallen. Men om jag sjunker ner lite så här... Herregud. Hade du en kul kväll igår då? Ja.
Även fast du inte blev så överraskad av mina ballonger. Ja, men det var nice ändå. Jag har ju aldrig haft födelsedagsfest. Nej, precis. Det var jävligt kul bara. Vad gött. Ja. Det blev ju fint med ballongerna. Det var, ja, men som det sagt, är ingen surprise. Det gör skillnad när det blir dekoration. Ja. Man kan inte bara ha fest och ett jävla bord liksom stående som är... Nej, det måste vara lite så här. Piffar man till det så är det nice liksom. Däremot så vet jag inte om maten var så uppskattad igår. För att typ all mat är kvar. Det var typ ingen som åt. Folk kom typ lite senare än vad vi hade sagt. Och det var typ, ja, men kanske 6 personer som åt mat liksom. Så det finns hur mycket mat som helst. Men jag har bjudit hit Gustavs syster och hennes kille. Och andra syster på bakiskäk idag. Så att vi blir av med maten. Jag tänkte att jag avslutar vloggen här. Men tack för att ni tittade. Vi ses på torsdag igen. Puss och kram. Ha det!